Här har vi en produkt från ett varumärke som heter Keff. Ett gammalt brittiskt högtalarmärke från 1961. De gör en väldans massa olika modeller, från trådlösa högtalare till passiva high-end högtalare. Och det härliga med Keff, det är att de spelar stort, luftigt och musikaliskt. De har inte super mycket sweet spot, utan en ganska bred ljudbild. Och sen så vågar de ta ut sängarna och göra lite speciell design, till exempel med en blå högtalare. Det är inte så många som gör det. Det är fantastiska högtalare som ni måste komma in och lyssna på. Och vi har mängder med modeller att välja mellan.